internationella Alzheimer-dagen. Precis. Nu kan jag tala om att nu är vi i sändning. Vi bara satt här och hade trevligt. Jag, Sven Wolter och Siw Malmkvist. Mm. Välkomna hit. Tack så mycket. Och ni är aktuella med aftonens ämne Kärlek, som har premiär den 24 i Norrtälje. Mm. På Riksteatern. På Riksteatern, precis, ska vi säga. Och kärlek då, vad är ert förhållande till kärlek, Siw? Vad ska man säga? Det är ett sånt vitt område, för du kan ha kärlek till, ja, till din nästa, till dina barn, till din partner, till naturen. Alltså det, till sin motspelare kanske? Ja, why not? Ja, i den här pjäsen är det ju så. Ja, definitivt. Ja. Hur skulle du beskriva det där vida begreppet bara direkt? Känslor har man ju till naturen, till sådär, men när man talar om kärlek så väl allmänhet till den, till någon människa som man vill särskilt gärna vara tillsammans med. Sin partner eller sina barn och allt det där, så jag kan inte förklara det på något annat sätt än vad alla andra människor förklarar. Vet ju vad kärlek alla är. Alla vet inuti när det händer. Vet vi inte vad kärlek är, då ligger vi illa till. Då tror jag man måste söka hjälp inom psykiatrin. Hörrni, om vi förflyttar oss till pjäsen då, vad är det den försöker förmedla? Vad är det den handlar om? Du är bättre på att förmedla, för att tala om vad det handlar om. Nu är det ju det att vi vill ju inte berätta för mycket. Nej, men ni måste det här liksom... utspelar sig i en liten by uppe i Jämtland, Överböl heter den, som vi känner väl till. Min familj har en kåk där, författare innan, och jag uppvuxit i trakten. Och dit upp åker en kvinna, min dotter och hennes pappa, för hon är helt enkelt utbränd och han är gammal. Och där inträffar en granne som är ordförande i hembygdsföreningen. Och så blir det möten och förvecklingar, känslor och allt möjligt. Men då är det ju intressant, tycker jag, att ni är äldre båda två, får man säga. Det kan man väl säga. Och ser kärleken likadan ut i känslan oavsett ålder, tror ni? Alltså, det tror jag faktiskt nästan. Jag tror absolut. Ja, faktiskt det. Det är absolut. Ja, om du träffar en och drabbas av kärlek och passion, alltså, så tror jag känslan är densamma. Ja. Du har ju hållit ihop med din gubbe väldigt länge. Ja. Hur många år har du hållit ihop med din gubbe? Sen 71. Ja, vad säger du? 81, 90, 101, och tjusses, det är snart 40 år. Ja. Jo, men alltså, jag vet inte om det är någon skillnad. Är det det, tror jag? Nej, det tycker inte jag. Man är ju olika människor när man är 17 och när man är 80, man är klart. Ja. Men den där känslan, den där exalteringen, den där upptäckten och liksom forskningen i varandras, att lära känna en människa. Mm. Det tar ju aldrig slut. Och då är det, skulle jag vilja säga, att det finns en uppfattning eller en missuppfattning i omgivningen att det inte är så. För man har ju hört så många historier att man med gamla människor som flyttar in på äldreboenden får inte bo i samma rum. Och att man inte uppmuntrar till att de här känslorna finns livet ut. Utan, det är otroligt. Ja. Det är otroligt, för vad kan hända? Ja, vad kan hända faktiskt? Är det något farligt som kan hända? Men att det blir roligare? Ja, det är faktiskt... Det är dumt och snålt. Mm. Det är en samhällssnålighet som är obegriplig faktiskt. Absolut. Och vi har ett tema den här veckan som handlar om att älska och hata sin kropp. För det är ju väldigt mycket så i samhället att kroppen är så... det är en väldigt smal och snål norm för hur en kropp ska se ut.
unga människor försöker förhålla sig till det här och mår ofta väldigt dåligt om de inte klarar av det eller om de måste förhålla sig till något som de inte kan. Och vi har då valt att uppmärksamma en rörelse där bland annat din dotter har gått i bräschen och som bejakar att man ska få se ut precis som man gör, en positiv kroppshållning. Mm. Vad har ni själva för förhållande? Vad har du för förhållande till din egen kropp och till den här? Jag brukar säga det därför jag ibland ute och pratar inför stora församlingar om såna här saker. Och då brukar jag säga att vi blir bara vackrare med åren. Siv har aldrig varit vackrare än vad hon är just nu. Och jag menar verkligen att säga. Jo, därför i din kropp, i ditt ansikte finns hela din historia berättad. Och det är vackert. Det finns en skönhet i det som vår moderna kultur inte gärna vill riktigt tro på, inte fatta, vad vet jag. När det slätar, det lite glimmiga, glänsande, det sån där håranonsaktiga. Men är du själv ett offer för det? Du lever med, din fru är yngre än vad du är. Kan du känna själv, tänk om jag inte ser ut så att jag blir... Sånt överfaller oss alla eftersom vi lever i den här kulturen. Ja. Men hon hjälper mig att hålla mig borta från det. Va? Mm. Sen tycker jag att det är jobbigt att bli allt för tjock. Mm. Men det har inte att göra så mycket med skönhet utan som mer att göra med hälsan. Mm. Att jag får ont i knäna eller höften sådär om man väger för mycket. Mm. Mm. Annars tycker jag folk ska få lov att ha sina volymer som de är. Mm. Ja. Faktiskt. Hur förhåller du dig? För kvinnor är ibland ännu mer utsatta för de här... Absolut. Om jag tänker på unga människor så tycker jag det är sorgligt att de ska ta bort eller lägga till och inte vara nöjda. Och de sticker sig i läppar och de lägger... Alltså, de är så vackra som de är. Men det är... Det är lite sjukt. Alltså men har du alltid varit nöjd med den du är? Ja, det har jag faktiskt. Det har du? Ja, härligt. Jag har ju tyckt att jag har lite för stora bröst. Men vad ska jag göra åt det? Jag kommer inte att gå och lägga mig på någon operationsbord. Det gör jag absolut inte. Stackars bröst, de får väl vara som de är. Man får vara glad så länge de är friska. Va? Dina pattar är magnifika, Liv. Ja, det kan man säga. Men annars, jag har nog varit rätt så nöjd. Men nu tycker man ju att alltså, jag ser ut som för 30 år sedan. Men det är 30 centimeter längre ner allting, om man men, säger men så. Du mår bra inuti, för det är ju det som är så viktigt. Ja, precis. Mm. Men du har ju varit med om på nära håll med din dotter som du har varit här och berättat om. Ja. Som verkligen blev också ett offer för att försöka bli bara smalare och smalare. Och till slut så kostar det henne livet. Jag är närmast rabiat, hätskt inställd till... Alla de här typerna av bantningsrecept och slimmade annonser för mode och sånt där vi vet ju att modeindustrin tvingar unga tjejer till att banta sig ner till ett streck och därmed skapa ideal som är väldigt... jobbiga naturligtvis för flickor och killar, för de idealen har gått över till och också handla om killar. Jag vet bara inte riktigt vad man ska göra åt det annat än att hata modeindustrin. Fast det finns ju positiva trender där också. Säger du det? Vi har sett annonser bland annat i de stora klädföretagen som också lyfter fram bland annat H&M och andra företag har gjort det. Så det pågår ju en rörelse nu där det finns en motrörelse. Ja. Men din dotter, för de som inte vet det, hon fick anorexia och det kostade henne så småningom. Det kostade henne livet. Hon fick inte bli mer än 30 år. Mm. Och då kämpade hon i 17 år med den här sjukdomen. Mm. Som sitter väldigt mycket i... Ja, och så var det ju så också att ätstörningsterapin på den tiden var outvecklad och så mycket sämre. Nu har man hittat bättre metoder så det finns större hopp för tjejer eller killar som,
som drabbas av det där. Och din maktlöshet som förälder som du har pratat om. Man kan inte, man bara står och tittar på nästan för att man vet inte. Det går inte beskriva ett värre helvete än att inte kunna göra någonting. Inte, det hjälper inte. Man försöker ju allt, vet du. Ja. Allt, men... Lyssnade hon inte, eller kunde hon inte? Hon kunde inte. Hon kallade, vet du, sitt inre, för min Hitler kallade hon. Hon hade en diktator inne i sig, som hon beskrev. Mm. Och att bekämpa den diktatorn, hon klarade det. Hon blev nästan frisk, men så kom det igen, va? Mm. Det är en bra påminnelse, och du har berättat den här historien som också ett varnande exempel många gånger. Ja. Hörrni, hoppas att det blir en härlig premiär. Ja, för det var ett härligt rep vi hade igår. Ja, kul. Ja. Och det ska bli så underbart att få följa också, vad att recensenterna kommer förmodligen älska er, för man vill ju, ni är två så folkkära personer. Lycka till och välkomna tillbaka. Tack så mycket. Tack. Mm. Vi går vidare och